välkommen tillbaka till min kanal. Idag så har jag en jättekul nyhet att berätta. Det är nämligen så att jag och den här killen, hej! Min pojkvän, har startat en kanal tillsammans, en gemensam vloggkanal. Det blev så naturligt för att han vloggar, jag vloggar, vi umgås alltid tillsammans och det blev i princip samma logga, så varför inte göra det tillsammans? Ja, det är mycket bättre, så slipper ni springa omkring mellan bådas kanalerna eller bara vilken vlogg är på vems kanal, lalalala. Allt finns på samma ställe nu. Och mycket roligare för mig och dig, för att vi behöver liksom inte välja vad vi ska blogga. Vi kan bara liksom göra en mycket, mycket grymmare vlogg tillsammans. Men jag kommer självklart inte sluta lägga upp videos här, så oroa er inte. Och han kommer lägga upp på sin kanal också, så här kommer det komma massa... Ja, fina saker. Allt från hauls till challenges till you name it, liksom. Story times. Jag har så mycket kreativitet som jag måste bara ha ju mig någonstans. Så det här är rätt forum för er. Så ja, det var väl egentligen det vi skulle säga. Det här var bara en liten snabb uppdatering. Just nu är vi i New York, vi är ute och reser. Och vi har just startat upp vår första vlogg på nya YouTube-kanalen. Så jag tar länken i beskrivningen och så hoppas jag att ni går dit och gillar vår vlogg. Subscriber till oss och glöm inte att dela, för att vi är så tacksamma när ni delar och berättar för era vänner och allting om vår helt nya lilla kanal. Ja, det hjälper oss otroligt mycket, så det var väldigt schysst som Emma sa ifall ni kunde dela vår nya kanal så att vi, så många som möjligt, får ta del av oss, eller vårt gemensamma. Vår vardag, precis. Tack så jättemycket att ni lyssnade på mig och jag hoppas ni har en fortsatt bra dag och så ses vi nästa vlogg. Hejdå!